Malvina. Det här är den nya M3. När man köper den så ingår en rosa skjorta. Den här. Och så får man backslick. Så här. Och så får man sån här i. Man måste vara skitrik för att ha råd med den här bilen. Idag är det så kallt så jag kör med Canada Goose. Det där var perfekt. Jag kommer inte ihåg. Jag tar börja om nu. Är det vit? Nej, årets trendfärg är pimpvit. Årets trendfärg är pipvit. Det var jag som hjälpte till. Det är varmt här. Det bästa är att man kan värma sig på motorn. När man kör så blir den ännu varmare. Till slut kanske den börjar koka. Ett av luftintagen är fusk. Fast det är coolt ändå. Jag heter Jesse och nu är jag faktiskt min tur att prata om den här bilen. Det är rätt bra bil att drifta med, men det blir en dyr bil om man smäller. De här 19 tummarna kostar 20 000 mer än en original. Gissa vad det kostar att byta däck på dem. Jag har ingen aning, men det är skitdyrt. Nu ska vi veva igång det här gamla aset. Vi måste köpa en sån här bil. Ja, det måste vi. De är så roliga.